Du vet, när vi gjorde Pansar Gryning så hade vi ett enda mål. Vi ska göra en skiva som var så jävla hård så det går inte att göra hårdare skiva. Vi gjorde det som bäst. Det var alltså planen. Sen läste jag en recension i Norrbottens Kuriren. Där det stod, det är alldeles för hårt att ramt till. Det var alltså jag då. Fan vad fint. Stick hem och lyssna på Håkan Hellström. Vad fan är det? Oh!